Ja, och skylten har passerat och de släpps som iväg och det gör de där. Och det är Lillfolta som är startnamn utav här och skickar 405 på ledningen. Martin Wolfgård inte anklämmer i första. Martin Wolfgård, där tippar det här nu då. Då är han ju vidare, men det är ett helt gäng stallningar där bakom. Det är så lätt att hålla ledning med Lillfolta när de kommer där från alla håll. Ja, man har letat lucka och det räcker med att blåsa på fortfarande nästan. Så blir det lucka. Kan vi se här, om de håller en jämfört där. Martin Wiborg, Nydre, på andra platsen har 443. Det är Daniel Nyvall från Sörn som har 4 poäng. Och där är Folkan borta. Och här har vi även Nyssel Nyvall som får kräva. Nej, Nyvall är det som är ledningen. På andra platsen har vi Sörn som ger som på 346. Det är Martin Sigmarsson och för Folkan och Wiborg. 518 är det som står här nere. Tom Persson, Helsingborg. Nyvall i ledning då. Nyvall och Claes och Eriksson här då. Nyvall håller fortfarande ledningen. Han har också haft 5 poäng. Han är ute på vinnarna här. Det kan bli en jättefajt här på slutvarvet. Claes och Eriksson. Han driver en direktvalare också på att åka tredje omgång. Han landar så mycket han kan där borta över hoppet nu. Fortfarande Nyvall. Där kommer luckan! Där kommer luckan! Och där var det nog mot bra också. Där gick de mot dem på Nyvalls bil. Det var bara en stor jäkla ryggmål. Den här insägen, men det är ju bara två bilar kvar. Claes-Åke Eriksson kommer här då i ledningen efter åkan. Så kommer att åka vidare på Dalen. Man kommer att få 446.